välkomna till ett nytt avsnitt och välkommen till Lofoten. Här hamnade vi när Hans regnade ner stora delar av Sverige. Vi flög upp till Kiruna på prognos och tog oss ut mot riksgränsen Lofoten och får njuta av den här härliga naturen, helt sjukt. Så i slutet ska vi försöka summera och ge lite våra tips från Lofoten, men vi börjar från starten, Kiruna och riksgränsen. Dag ett. Upp riksgränsen, jag är ute och springer. Så ni ser, inte det bästa vädret. Det ser ut att bli bästa väder. Vi hade hoppats få lite bättre kvällsväder för att dra upp på en liten hike, njuta av kvällssolen, men det blev inte. Så bestämde oss att springa lite kortare. Louise springer själv, jag springer själv. För det var inte så skönt att bara gå långsamt i det vädret. Men härligt, härligt att vara uppe. Idag körde vi en, började med sightseeing i Kiruna. Där var det kul att se starten från Unmapping. Fått åka lite känslor. Det var jäkligt skönt att slippa ha de här 227 milen framför sig. Istället på in i bilen. Men sen passerade vi Abisko. Uppkolla Bjurutviden och kaffe. In i riksgränsen. Det är kul, jag har varit på riksgränsen och skidor många gånger. Så kul att se på sommar. Man insåg ganska snabbt. Det är ingen riktig sommarmetropol. Allt, hotellen, vandrar med allt var typ stängt. Vi hittade en liten lägenhet för hyrde. Ska laga vinter här och sen imorgon drar vi vidare mot Norge. Så jag ska jobba vidare med löpning. Jag måste bara checka in en gång till. Så jäkla härligt. Det regnar, lite bistert väder. Men så sjukt fin stig att springa på. Jag har kommit upp en sjö här. Det har varit 4,5 kilometer. Det har varit lätt upp för, jag tror 250 faller. Men ändå så har jag kunnat nästan springa på ganska bra i tiden. Det här är ju löpning. Det är ett härligt trail run. Så mycket roligare egentligen än att hålla på att springa asfalt. Men ja, jag njuter. För det här tycker jag är så jäkla härligt. Så som sagt, ses imorgon. Härligt att vakna upp till det här. Det är så här man vill ha det. Och se riksgränsen med riktigt fin morgon och sol. Annars en rolig grej. Vi vänder kameran som mot ljus. Igår var jag så jävla peppad i löpningen. Vi var ju typ 4,5 km uppåt. Och det kändes jäkligt bra. Lätt, fint. När neråt, efter 2 km lätt utför. Så började det kännas i kroppen. Så sista kilometerna innan jag var hemma. Så gjorde fasen lite ont. Man springer ut från det. Dunkar, bromsar. Och alltså, man inte vågar ha någon riktigt flyt i det. Måste ju få springa lite ut för att komma igång, men som sagt, så peppet jag hade på toppen var inte lika starkt när jag kom hem. Eller framförallt att det inte var lika lätt känsla i kroppen. Men nu ska vi rulla vidare, in i bilen, mot Norge. Riktigt fina vägar, vi är på väg ut mot Lofoten. Vi satt oss igår vid riksgränsen och försökte bestämma för att antingen så kollar vi på att dra upp till Tromsö. Som var typ så här, var det 3,5-4 timmar upp oss? Ja. Och samma typ ut till Lofoten. Så det blev ut till Lofoten. För bägge ställen också. Vädret såg ungefär lika bra ut bägge ställen. Så nu har vi bokat 2 nätter med hotell i... eller på Lofoten säger man. Så det är spännande. Det börjar se riktigt fint ut redan. Toppen, bra. Härligt, första dagen i Lofoten börjar ändå bra.
så vackert. Vi sa det, hur många år, vi är nästan, det är tredje året vi har sagt att vi borde åka till Lofoten, äntligen gör det i alla fall. Det känns bra, tredje sommaren gilt. Vi har ändå sagt att vi ska göra det när det är bra väder, försöka kolla och resa på prognos. Och det gjorde vi nu också, det ser ut att vara sol några dagar, så då drog vi. Och då får man tur, så förhoppningsvis ska det hålla sig några dagar så här. Vi började, när vi kom med bilen checkade vi in på hotellet. Och sen drog vi iväg och drog en dryg timme, det tog vi skulle ta en halv, drog en och tio för oss upp. 500 faller ut och det är det som är Svolvär som ligger bakom. Sjukt fint! Och nu ska vi neråt. Så det ska bli kul att utforska de här öarna kommande dagar. Dag 3 och vi drog en timme söderut till Hawkland Beach där vi parkerade och det var betydligt mer folk med sjukt fin strand och nu på väg upp en dryg timme så får man utsikt över stränderna. Men jag har sagt fler som gick än igår, vilket inte tjejer något, men det ser jävligt fint ut, så mot toppen. You know I'm here to stay every single day. Ner, eller nästan ner igen. Det var helt galen vind. Framförallt när vi mittendelen på väg upp. Gick, alltså när vi gick ner nu, det gick knappt att stå. Så inte superskönt, men det var jäkligt fint från toppen. När man såg ner över stränderna. Med det här turkosvattnet, det är det som är speciellt här. Det var dock inte längre flyga drönare, jag försökte, men den typ flög runt som en vant där uppe. Så det blev inget mer, inget filmat med den. Ja men så sjukt, det ser ut som man är på värsta paradisstranden i Karibien. Sjukt vis fram på det här turkosvattnet. Vi blir tvungna att stanna och ta dopp i det här fina vattnet. Vi är på väg, oh jävlar! Kolla in här. Vilken jävla manet, jag har en bränd manet. Ja, vi är på väg mot Henningsvär och tog ett dopp. Jäkla fan, vi ska ta bild på det. Där såg ni att vi bockade av Henningsvär med den här klassiska fotbollsplanen här som man har sett så jävla mycket bilder på. Då fick man själv någon bild. Kul. Det finns en liknande nere i en by som jag tror den heter Reine. Men jag tror den här som är den mest kända. Jag ska störa dig. Är du nöjd med dagen? Superhärlig dag. Alltså det är så vackert här, det är helt otroligt. Vi får typ, man får för mycket bilder. Man blir typ trött på hur vackert det är. Men som sagt, vi är jäkligt tur med vädret. Eller tur, vi åkte ju på prognos, men det är, man är ju ändå rädd man åker att det ska bli sämre. Så nu är det så jävla fint. Njuter av ett bad. Igår var det typ 30 grader, nu kanske det var mer 24-25 idag. Så bra att svalka ner. Vi bor på ett ställe som heter Skråungen. Vad heter det? Skårungen. Vi bor på ett ställe som heter Skårungen. Ja, vi bor på ett ställe som heter Skårungen. Nej, du kanske hade rätt. Som ligger här. Skråungen. Ja. Supermysigt och det var faktiskt ganska bra pris på. Det var typ 1500 kronor natten. Det var många som bor betydligt dyrare. Så vi är jäkligt nöjda med känslan på hotellet. Så det kan vi tipsa om för en skrid. God morgon och välkommen till dag 4. Vi har Svolvär precis nedanför oss och vi är på väg upp till Flöjer, eller Djävulsporten. Fast vi tror inte vi ska hela vägen, vi ska upp på en annan topp här, så den här är lite mer känd. Men häftigt, ni ser, det är en trapp
Och där ser man dåligt. Det är en trapp som jag tror de byggde 2019 med hjälp av sherpas från Nepal som går hela vägen upp. Så jävla coolt byggt. Häftigt. Jag hoppas de inte har bur upp alla stenar, att man flyger om längs vägen. Men så jävla häftigt bygg och lite kul att bara trumma på i en trapp steg för steg. Jäkligt brant. Jag tror det var 1,3 km på typ nästan 500 fallet. Det är ändå bra stigning. Känslovis blir lite less på mig. För jag sa att jag bara ville försöka gå utan att vila. Det är kul att bara gå konstant i trappan. Hon tyckte det var lite jobbigt bakom. Vilket är inte konstigt. Det är ju sköna trappor. Alltså det var så jobbigt. Det är typ så här höga steg. Jag skulle egentligen ha gått upp på den där bakom, där det var, skulle vara mindre folk. Men vi missade den stigen. Så nu blir det upp till Flöja, som är precis ovanför Svolvar. Så det är den vägen upp. Men det känns som de flesta stannar här nere vid Djävulsporten, som är lite kortare. Alltså. Bra utsikt. Jag tycker när man går så här brant, det är ju jäkligt tungt muskulärt i benen. Det är för varje kliv är liksom lyfta upp sig, men pulsen håller sig väldigt bra. Och det är lite kul, Louisa här, för du får lite mer puls va? Ja men om jag ligger och snittar så här 105 så kanske Louisa snittar 145. Så jag tycker hon trycker på bra här bakom. Var det hydrat? Jag passade på efter lunchen. Jag ville ha en lite till pulshöjare. Så jag drog upp på en topp här bara. Strax där vi bor, som jag tror var typ, vänta, ska kolla. Ja men det var 350 fallhöjd. Jag tog mig upp rätt snabbt på 20 minuter. Sprang i början och sen var det bara brant, gå snabbt som fasen. Och pulsen låg trampa precis under tröskeln sen heter det. Så bra, nu ska jag försöka jogga ner på baksidan. Där det är ganska brant. Och se hur långt jag orkar springa, för Louise ska hämta eller för jag ska bort dit. Där som är hemma. Men uppdatering hemma sen. God morgon från dag 5. Ytterligare en bra dag med fint väder. Och jag överlevde löpningen igår. Det var jobbigt. När jag väl kom ner från berget, som vilket var då bara nästan 20 minuter ner, så hade jag 3-4 km hem, vilket var längre än jag tänkt. Men skönt att få springa ur benen lite. Men nu magiskt att njuta av morgonkaffet. Och när jag ligger typ havet ligger helt i spegel med bergen. Alltså det är magiskt med bergen. Jag sa precis när vi satt borta, jag älskar fasen bergen. Vilket kanske inte är så konstigt. Men det jag tänkte göra, jag nämnde i början av videon att jag skulle ge några av våra tips från vår resa här. Och ifall jag skulle börja så skulle det vara vår första hike vi gjorde första dagen här. Och det var den upp till Kongstind. För det fick vi rekommenderat från hotellet. Gå den, det är inte ofta så många som går den. Den ligger med i de böckerna jag såg. Men jäkligt fin och häftig hike. Och när vi gick den, det var ju typ bara 3-4 andra personer där. För på de andra hikerna har det ändå varit lite mer folk. Ändå inte lika mycket som jag kunnat tänkt mig innan. Men Kongstind, den skulle jag tipsa om. Den kanske var lite brant och lite tricky på vissa ställen, men det tycker jag det generellt har varit. Det är, de flesta hikerna har varit ganska branta och där blir man imponerad om man ser när det är typ barn ute och hajkar. De här norska familjerna som typ med småbarn ute och går där man själv knappt tar sig upp. Det är lite annan karaktär på dem. Tips 2, det ska vi säga boendet var. Vårt hotell som heter Skråungen. När vi letade tips och boenden här så var det ganska svårt tycker jag och framförallt väldigt dyrt. Så hittade vi det här hotellet som låg för typ 1500 kronor natten jämfört med många andra som kanske låg mer till 2,5, 3, nästan 4 000 kronor natten av de finare hotellen vi kollade.
Men så bokar vi på det här och så jäkla nöjd med känslan. Framförallt hur det ligger med bergen. Men mysig känsla. Man gillar att hitta hotell som är lite nära. Behöver inte vara det mest exklusiva, men det är en bra charm på det. Det tycker jag här har. Och de hade lite andra små campingstugor. De hade lite finare nybyggda campingstugor och lite glampingtält. Och sen som sagt hotellet där vi bodde. Och till nästa tips, vi har hittat lite hikes som vi har velat göra och vi har valt ut. Så det var två sidor, en som heter Outdoor Active och en som heter stunningoutdoors.com, där det fanns 16 stunning hikes in Lofoten. Och sen använder jag ofta Strava ner på såna här ställen för att bara kolla om man ser vart folk springer, rör sig eller hikar. Det tycker jag också är bra. Men de här två sidorna, det var de som kom upp när jag googlade typ best hikes in Lofoten. Och där tycker jag man har kunnat få lite bra bilder, sållat ut ungefär. Ofta fått en känsla vad man ska göra. Och det är därifrån vi har valt våra hikes. Så jag kan länka dem nedan så hittar ni sidorna lättare. Och nästa, ifall man har möjlighet, flyg på prognos. Vi har ändå väntat och gjort den här resan under många år och sagt så här, vi borde dra till Lofoten när man ser att det är bra väder och när man har möjlighet. Så för det är, för man flyger i Kiruna där vi tog hyrbil från, så är det visst det är 5,5-6 timmar. Så ganska långt, men ändå värt för om man kommer hit. Nu är vår fjärde dag här, men jag tycker bara när man har haft två fina dagar här så hinner man så jäkla mycket. Och det går också att flyga hela vägen hit till Svolvær och då är det byte från Oslo upp till Bodø och säkert ut, så lite krångligt. Men att ta bilen från Kiruna tycker jag funkar. Och förutom flyg till Kiruna så tror jag också även till Narvik att det finns connections, kanske via Stockholm, via Oslo. Och där hade vi några kompisar också som tog nattåget hela vägen från Stockholm upp till Narvik. Det är också ett tips att sen ta hyrbil därifrån. Som sagt, om ni på sommaren har semester, ser att det är fint och har några dagar ledigt, tveka inte, det är så jäkla häftigt. Och till sista tipset, något inte vi har hunnit med, men man har hört från alla man träffar och pratar när man är här, det är att åka hela vägen ut, hela vägen till så långt man kan på spetsen. Att det är så jäkla fint hela den delen där ute och sen betas av uppåt. För oss kändes det att det blev lite väl långt, eller vi hoppade över den. Sen när vi pratade med lite kompisar som varit här så bara så här, dit borde ni verkligen åkt. Så det är väl ett tips som vi kanske har missat då, åk hela vägen för att se hela Lofoten. Och en annan grej, jag hittade en jävla rolig utmaning här uppe i Lofoten och det är något som heter The Arctic Triple. Och det är tydligen under ett år ska du klara av, de har tre olika tävlingar under året. En som är Skimo med typ 4000 fallhöjd där du typ randonerar olika toppar här på vintern i februari. Och nästa är deras ultralöpning som går över 100 miles, alltså 16 mil. Över bergstopparna. Det fanns också en variant du kunde göra en på 8 mil där du fortfarande fick räkna in den i trippen. Och avsluta med en triathlon extreme. Den längsta distansen är Ironman distans över löpning, simning, cykling, löpning. Och där kunde du också välja en lite kortare distans för att kunna klara av den här trippen. Ganska häftig miljö att göra i, så den borde länka ni och så den kan länka ner också, kan ni kolla och kanske få inspiration. Jag blev lite så sugen, kanske hade varit coola grejer att göra, men det tar vi en annan gång. Förhoppningsvis, nästa gång vi ses här uppe så borde det vara snö på topparna. Det hade jag i alla fall drömt om, att komma tillbaka när man kan njuta av bergen med snö på och åka skidor. Nu ska vi fortsätta njuta kaffen, spegeln och fasen, det börjar blåsa. Men så ska vi rulla tillbaka till Kiruna och avsluta den här resan. Sjukt glad att vi åkte hit och hoppas kan jag inspirera alla fina bergsbilder och miljön här. Helt galet. Tack för att ni tittade hörni. Vi ses snart igen.